Gabriel Salander här som hjälper dig att nå ut med dina kunskaper och idéer. Har du velat förändra någonting? Som till exempel ett beteende eller en vana? Skulle du vilja till exempel gå upp tidigare på morgonen, läsa mer böcker eller komma igång och börja träna? Eller har du ett projekt som du skulle vilja genomföra? Som till exempel att du vill skriva den där artikeln eller det där blogginlägget. Har du varit med om att du har bestämt dig för att göra någonting, men sen har du inte gjort det? Så frågan är, hur övertygar du dig själv till att göra någonting? Eller hur övertygar du andra för den delen? Hur övertygar du andra att verkligen ta till sig dina kunskaper och praktisera dina kunskaper och förändra ett beteende? Så, det finns många komponenter för hur du förändras. Jag menar, det är en vetenskap i sig. Men i den här videon så kommer jag gå in på vad som kan hindra förändring och hindra oss från att genomföra saker och ting. Och sen kommer du få två komponenter för hur du kan överkomma det hindret. Häng med! Okej, först och främst, en ny fräsch start är det bästa tillfället för att förändras. Därför att när vi människor upplever att det är en ny början, att vi börjar på ett nytt blankt blad, så är vi mer motiverade till att förändra någonting. Så en ny början kan till exempel vara efter en ledighet eller efter en semester, en måndag som är första dagen på veckan, eller första dagen på en ny månad, din födelsedag eller någon annan årsdag. Så visst, även fast inte det är någon garanti för att förändras, så ökar det åtminstone sannolikheten till att vi gör det. Men vad som hindrar oss till att göra någonting eller förändra någonting är ett mänskligt fenomen som innebär att vi tenderar att skjuta upp saker och ting. Så på engelska kallas det här för procrastination. Och det innebär att vi människor, vi föredrar omedelbar belöning framför ett långsiktigt resultat. Så det innebär till exempel att, låt säga att du vet att du måste få ett visst jobb gjort, men att scrolla igenom Instagram-flödet, det är mer tillfredsställande för stunden. Eller låt säga att du vet att du borde ut och springa eller ut och träna eller gå till gymmet och träna, därför att långsiktigt är ju det bra för din hälsa. Men att sitta där och titta på den här Netflix-serien i din soffa är mer tillfredsställande för stunden. Eller låt säga att du vet att du borde äta de där morotstavarna, för på samma sätt är långsiktigt bra för din hälsa. Men att äta den där chokladkakan, det är ju mer tillfredsställande för stunden. Eller det klassiska, låt säga att du vet att du borde gå upp tidigare på morgonen för att slippa stressa. Men du snosar och ligger kvar 10 minuter till i din varma säng, därför att det är mer tillfredsställande för stunden. Så visst, om du har en deadline eller om du har lovat någon att göra någonting, så är det klart att vi gör det i alla fall. Men om du, låt säga, bara ska motivera dig själv, så finns det två komponenter som du kan behöva tänka på för att få någonting gjort. För det första, gör det roligt. Så enligt professor Katie Milkman så menar hon att vi ska lära oss av ingen mindre än Mary Poppins. That a spoonful of sugar helps the medicine go down. Så när du häller lite socker i medicinen så går den ju lättare ner. Så det de egentligen menar, det är att hur kan du helt enkelt sockra det här alternativet, det här mer hälsosamma alternativet? Hur kan du göra det här långsiktiga, nyttiga, hälsosamma, rätta alternativet mer tillfredsställande för stunden? Till exempel, om du vet att du måste få ett visst jobb gjort, till exempel, hur kan du göra din arbetsplats mer tillfredsställande? Kanske du kan tända ett doftljus eller ha på någon skön bakgrundsmusik, eller verkligen se till att inreda på ett tillfredsställande sätt så du vill sätta dig ner och göra det här. Och om du till exempel vill komma igång med att träna, se till att verkligen välja en träningsform som du tycker är kul. Du kanske väljer att träffa en möta upp med en träningskompis som du älskar att träffa, men som du bara träffar när ni tränar. Eller du kanske väljer att lyssna på en ljudbok, men du får bara lyssna på den ljudboken när du tränar. Eller som jag brukar ha en musiklista som jag lyssnar till när jag är ute och springer, och jag bara längtar efter att få lyssna på den här musiken. Eller om du behöver tvätta, diska eller städa och liksom det går emot, det tar emot. Hur kan du göra det roligt under tiden? Hur kan du lyssna på någonting samtidigt? Lyssna på musik, käka lite popcorn, göra till en familjefest så det blir någonting roligt. Eller när du vaknar till ditt alarm på morgonen. Jag menar, hur roligt är det att vakna till ett möp, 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 möp? Kanske du kan byta någon typ av till någon annan musik eller någon låt som är mer tillfredsställande att vakna till. Det andra, det är hur kan du göra det enklare för stunden?
Så låt säga att du har bestämt dig för att du ska träna onsdag kväll. Låt säga att du står där på onsdagskvällen och ska börja leta efter dina träningskläder. Och just då, du hittar inte dina träningsskor. Och du vet, allt blir bara bökigt och jobbigt. Och så gör du inte på grund av att det är svårt och bökigt. Men om du istället förbereder kvällen innan du lägger fram dina kläder, dina träningsskor och gör det enkelt för dig att komma igång och göra någonting, då tenderar du också att faktiskt genomföra det. Så om du till exempel vill läsa mer böcker, ja, men se till att verkligen lägga fram de böcker du vill läsa. Låt dem ligga där du brukar sitta. Eller om du vill börja träna mer på att spela gitarr, låt då inte gitarren stå längst in i garderoben så det blir ett projekt att ta fram gitarren varje gång, utan låt den stå eller hänga framme. Eller på samma sätt, hur kan du göra det enklare för andra människor att ta till sig dina kunskaper? Hur kan du till exempel spela in en video så de kan repetera dina kunskaper? Eller hur kan du göra enkelt för dem att kanske ladda ner ett dokument med sammanfattningar av det du har sagt? Så välj att planera i förväg hur du kan göra det roligare och enklare att genomföra det här för stunden. Visst, du är säkert superdisciplinerad och du får saker och ting gjort i alla fall. Och jag menar, jag vet vad du tänker, men vissa saker måste man bara göra. Allt är inte varken roligt eller enkelt. Men jag vill ändå att du funderar över om det är någonting som du haft svårt att genomföra eller att förändra. Fundera över och kommentera gärna, hur skulle du kunna göra det här alternativet roligare och enklare för stunden? Om du gillar den här videon så gillar den och kom ihåg att prenumerera på kanalen så du inte missar några fler videos. Vill du ha mer tips på hur du kan nå ut med dina kunskaper och idéer, då kan du gå in på gabriellsalander.se. Tack för att du har tittat, vi ses i nästa video.